Kommer här då ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått galopp för 9 Raspberry Sky. Favoriten galopperade kort inledningen, har dock funnit benen. Det är nummer 2 Linslusen AU. Längre ut 4 18 Line. I tredje spår hänger 6 Horton. Kommer där in i den första svängen så pressar 418 Line och är på väg att överta ledningen ifrån 2 Linslusen AU. Där invändigt sedan ett Palermo Tours. Fram via spåren nummer 8 Axel. Dags för 500 meter för ledande nummer 418 Lines del. Då kommer det snabbt här via spåren Axel fram till ledande 418 Line. Som har börjat 500 meter på 1.12,2. Får sig då en tryckare här utvändigt utav 8 Axel. Ny ledare i nummer 8, Axel. Som har tagit över ledningen här 1450 meter ifrån mållinjen följd av 418 Line. Sedan följer där nere, sedan 6 Horton. Diskvalificerad nummer 1, Palermo Tors, Nicole Marsing. Som fjärde häst sedan nummer 3, Ragamuffin upp till kilometertiden för 1000 meter här i Derbymontén. Så leder nummer 8, Axel varvar på 1.13,7. Längre ner där sedan invändigt finns 7 Loyal Lore som fjärde. Sedan följer det andra spår 10 Red Hot Snapper. Så ansluter efter sin startgalopp 9 Raspberry Sky, markförlust 2 Linslusen AU. Då är det Raspberry Sky som trots sin markförlust här är på gång via spåren fram här för Beata Persson. Via tredje kommer 9 Raspberry Sky. Fram där i andra spår sedan också 3 Ragamuffin ut ett spår, 4 18 Line kommer upp till 1500 meter, 4 hästar i bredd här ute på långsidan, 14,8 i tidsnoteringen. Full fart i andra spår är det på 4 18 Line. Som inför slutsvängen här pressar invändiga 8 Axel som har halvvarvet kvar till mål. Där bakom sedan i andra spår finns 3 Ragamuffin, 9 Raspberry Sky. Kommer här sida vid sida utgången av den sista svängen. 8 Axel utvändigt finns 4 Art Online. Övriga har en liten bit fram. Ragamuffin är framme som är trea. Där bakom sedan har provat 9 Raspberry Sky. Men när vi svänger in mot upploppet så är det nummer 8 Axel. Nummer 8 Axel rycker ifrån sina konkurrenter inne på upploppet. Får några längder ner till andra hästen Art Online. Bra avslutning 3 Ragamuffin. Men de kommer inte åt. 8 Axel. Kristina Lindart vinner. Axel och Kristina Lindhart för att dela ut priser, fredsskyltar, Derbymontén. Axel som idag gör montédebut och det kunde väl knappast ha slutat på ett bättre vis. Dansk derbyvinnare i fjol. Och nu har han fått prova på disciplinen med sadel på sig. Gratulerar. Tusen tack. Hur var det här? Det var fantastiskt. Ja, det är en utseendemässigt fantastisk häst. Hur är han att rida? Ja, men det är akkurat detsamma. Du är inte tvivl om det. En häst har det hela den här. Hur var det på innan? För vi hörde om en, du var ute och provade bakom bilen och det blev en galopp. Var det någonting som du hade med dig när du red ut till det här loppet? Ja, men det är klart. Det är ju inte det första lopp jag rider, så jag har också lite rutine. Jag red ut bakom bilen för att testa mig av. Han kom idag för första gången i halvåpen hovedlag och med hopp om han kunde vara lite hurtigare med från start än normalt. Och det gick inte när jag testade honom av på det och det måste jag ta med mig ut till loppet därifrån. Du är ju rutinerad, han är inte lika rutinerad vad det gäller montén. Hur mycket måste man hjälpa till som ryttare på de här hästarna som är nya på disciplinen? Det är klart att normalt så brukar de ju lite hjälp. Jag säger idag närmast, där vi, innan vi ramt först sväng, så blev han närmast löpsken bakom de andra hästarna. Jag tänker jag bara sats fram med Ina, hon svarar mig ut därför jag säger till henne faktiskt akkurat när jag kom upp på sidan, jag slipper igen, för jag tänker att han ska också ha ett fint löp första gång. Men jag kan märka att han var bara god lust resten av vägen in. Och nu blir det fler monté-starter kanske? Det hoppas man ju alltid på. Det ska heller inte vara någon hemlighet att hon där trekker runt med hästen här nu är en av Nordens allra bästa monté-ryttare. Det är ju klart att hon låter gärna själv rida på honom någon gång hon redan löp nog till att vara med på de dagar här. Grattis till er seger idag i alla fall.
Tusen tack. Kristina Linhart, Axel Karsten Holmer som tränar. Vår första vinnare idag.